herrar, och cirka 100 meter kvar till start. Staten har gått invändigt ett Enjoy the Life for Global Trust. Längre ut laddas 6 Highland Park. Galoppar mot för 5 Canton America. Det är nummer 6 Highland Park som leder, följt av 2 Global Trust i andra spår, 4 Spruce Fields Go On. Mark Fullust har haft också för 9 Young Blood Pellini. Det är nummer 2 Global Trust som då uppvaktar 6 Highland Park när vi kommer ur den första svängen. Diskvalificerad nummer 5, Cantona America, Johan Untersteiner. Kommer till 500 meter på 1.08,7. Kommer där med varvet kvar till mål 3 är ett Enjoy the Life följd av 4 Spruce Fields Go On. Söker sig fram först i andra spår, 7 Global Raceway. Plockas ut, gör också 2 Global Trust, 1 Enjoy the Life i andra spår. Tredje invändigt till 10 Lexington Hall följd av 12 Earn and Burn. I andra spår som 3, 7 Global Raceway följd bakom av 3 Cabaret FC. Provar, gör 11 Rolex Broline via spåren. Där bakom också 8 Demolition Man F. Rolex Broline som tar sig fram i tredje ut framför 7 Global Raceway. Varvet på 1.12,2 här inför slutsvängen. Sida vid sida 6 Highland Park under uppvaktning av 2 Global Trust. Kommer då här halvvarvet kvar till mål. Ledning för invändiga 6 Highland Park, 2 Global Trust. Jobbar vidare där utvändigt. Kommer in mot upploppets början. Först in kommer 6 Highland Park. Försöker skaka av sig nummer 2 Global Trust där inne på upploppet. Det är nummer 6 Highland Park. Här kommer 2 Global Trust upp på utsidan. 6 Highland Park upp utvändigt. Nummer 2 Global Trust som är på väg att ta sig förbi 6 Highland Park. Kommer det här sista biten in mot mål. Det är nummer 2 Global Trust i andra spår. I tonerna till Jerry Williams I Can Jive kommer Jorma Kontio till vinnarcirkeln och tar emot pris från Hjortkvarn Timber. Global Trust hette segerhästen. Ja, vad tyckte du om prestationen idag, Jorma? Jag tyckte bra lopp på hästen och just då, lite öppning och först och första 300-400 meter och efter sen 800-900 kvar och döden, så han kämpar bra. Hade du velat haft ledningen? Körde du för ledningen? Ja, provade att ropa snabbt på hästen och också ut. Min häst tyckte det var bra lopp. In på upploppet, var det säkert för du satt? Såg ut att sitta ganska lugnt? Ja, säkert. Och han kommer allvarligt. Hästen har jättebra lopp idag. Favorit bland spelarna idag, hur bra häst är det här? Jag tyckte han bra. Han hoppas det är lite ojämn och hoppas det nu. Och han kommer för mig och upp. Och imorgon är du kusk i både derbystået och svensk travderby. Bugatti Brick och Global Trustworthy. Vad tänker du om dina chanser? Jag tyckte bara på hästen och träning och bra. Och hoppas det lite tur av loppen och... Och det var lite chans. Kan gå vägen. Ja. Lycka till och grattis till det här. Tack. Jorma Kontio, segerkusk bakom Global Trust. Det är Timo Nurmos som tränar.